cheeseburgare ska testas. Vi tänkte ge oss i kast med lite cheeseburgare denna gången. Vi ska börja inne på Levinskis. Nu ska vi ta oss vidare till The Border. Och sist men inte minst, svenska hamburgarköket. Det är bara till att se till att ni inte tittar på denna videon alldeles för tidigt. Då kommer ni bli skithungriga. Vilken stad är vi? Stockholm, såklart. Finns ingenting i Malmö ju. Nej. Väldigt fin. Mm. Vad är det vi har beställt här nu då? Vi har beställt en stycken Levinskis. Och det är ju typ en cheeseburgare fast med lite dressing också. Jag har beställt pommes och halloumi fries med paprika dip. Och sen så en liten habanero dip också. Jag gör som Habba i hans Habba stugavideo angående drinken. Mm-hmm. Ljuga menar du? Ja, nej. Han med hans reaktion, den var svingod. Smak på. Så snygg ut. Ja, verkligen. Brödet är liksom, det är någon sorts brioche-historia. Det ser ut som att början liksom var... Det är så här sous-vidad typ av något. Ja. Brödet var... Det var väldigt segt. Det var så här man fick slita av. Nu provar lite halloumi fries. Halloumi kan ju aldrig gå fel. Och ska jag prova den här habanero-dressingen. Det var bett i den du. Bra pommes också. Lagom crisp. Vi lät maten tysta munnen här nu. Vi har inte sagt ett ljud till varandra. Jag kan tycka att början var lite åt djureskogshållet. När det kommer till både utseende och lite så... Ja, men hur den såg ut liksom. Men sen så smaken var helt annorlunda. Det var en god dressing som tusan. God ost. Bra kött, men lite segt bröd. Jag vet inte riktigt vad det var som gjorde att brödet blev segt. Pommesen var svinbra. Helt okej pris på allting också. Friesen, halloumi friesen var svingoda, dipporna var svinbra. Jag säger faktiskt 4,5. Jag tyckte början tyckte jag var helt okej. Okay. Inte bland de bästa vi ätit. Det var ju ingen sån där klassisk smashburgare den här gången, vilket jag gillar väldigt mycket. Jag tycker att tillbehören med de här side orders och dipporna redar upp det. Och gör att det får totalbetyget 4 av 5 små H.E. Habasut. Bra, bra ställe, värt att besöka. Ligger vid tunnelbanan Sankt Eriksplan i Stockholm. En liten lätt tunnelbanefärd senare så är vi vid Skanstull. Här ska vi käka på The Border som ligger bara en liten skvätt ditåt. På menyn där. Först som vi möts av är ju glasglas, frysta, plus direkt. Fast det är helt annat serie. Just det. Ja, vi vill ställa öl till början. Det man genast kan se är ju den lite svettiga utseendet. Eller hur? Mm. Det ser lite svettigt ut liksom. Men det ser ut att vara bra stekyta. Så det var någon sorts brioche. Jag såg att de hade Vedde Gårdsmeris cheddar. Det är god. Vi har en liten salladsbit här. Det dippar. Dressing menar jag. Varför blir de så vattnig för? Mm.
Riktigt bra kryddning på köttet. Bra mix av salt och peppar. Härligt stekigt också. Brödet var svinnice. Lite tråkig presentation kan jag tycka bara. Jag tycker en sån liten ficka. Sån i papper. Det ger så jävla mycket till helheten när det kommer till att käka burgare. Så att bara få den så. Varsågod. Lite tråkigt kan jag tycka. Samma med pommesen. Det känns så. Det känns som att man är på ett friluftsbad eller så. Ja, men en minigolfklubb någonstans mitt i Skåne liksom. Det blir lite pajigt kan jag tycka. Men det var svingott. Det är inget fel med det. Pommesen smakar luftiga. Bra friterade. Men goda, tyckte jag. Lite salt kanske man behöver. Som sagt, jag har redan dratt min lilla recension. Presentationen, det är väl mitt stora minus. Jag tyckte det var svingott. Riktigt bra dressing, riktigt bra cheeseburgare. Ett litet extra plus med salladsbladet, men minus att det blev så kladdigt. Så jag säger 4,5 igen. Va? Ja. Vad fan är det med dig? Är du så hungrig? Nej, men jag än så länge har det varit svinbra på båda ställena. Verkligen. Jag står fast vid mitt betyg alltså. Ja. Detta var riktigt bra. Ja. I min smak helt och hållet. Burgaren är helt klart godare än vad det såg ut. Den såg, alltså, när man fick in det så tänkte jag direkt så här, okej, det här brödet kommer att vara lite kallt för att typ har varit fryst. Sen när man tog ett bett så bara började droppa och tänkte man så här, dra mig baklänges. Men det var mycket godare än vad man kunde tro. Pommesen, jag gillar inte riktigt de här tjockare varianten. Jag tycker bättre om dem på det förra stället som var lite tunnare liksom. Men alltså, helt klart värt ett besök. Men jag skulle vilja liksom ge den en, jag ger den 3 av 5. Ger jag det. Det finns bättre ställen. Men helt klart godkänt. Vi tänkte vi tar, jag har hört mycket ifrån en del av våra sponsorer och följare. Att det svenska hamburgarköket, det ska man besöka. Så nästa stopp blir svenska hamburgarköket. Mellan Telefonplan och Midsommarkransen i Stockholm. Nästa gång är det Babbas kanske. Tummis. Nu har vi tagit oss till Midsommarkransen i Stockholm och gått en liten promenad. Svenska hamburgarköket. Det har blivit dags att testa. Det här var så fint. Oh, kolla. En liten stämpel. Vad är det som är beställt här då? Ännu en cheeseburgare. Vad heter den? Smålänningen eller vad heter den? Fyrvaktaren. Fyrvaktaren var det. Inget pressat kött, säger jag direkt. Annars kan jag tycka det ser ut som lite som en maxburgare. Eller är det bara jag? Samma braiga krydda som på förra stället. The Border. Härligt stekigt också. Men vi ser lite samma kött som i Köln. Så formade puckar som man bara steker på liksom. Lite tråkigt kan jag tycka. Dressing, sallad, tomat, rödlök, burgare, gäse. Det blir lite så att de flesta burgarna smakar ganska likadant när man slänger på så här tomat, rödlök, sallad. Om man liksom, man gömmer smakerna i någonting man känner igen från början. Så det blir lite som, ja, det man smakat överallt annars. På olika ställen liksom. Själva köttsmaken försvinner liksom bland all rödlökssmak och sånt. Men det är synd. Vilken mix av pommes det var i denna. Jag tar en tugga till, sen lämnar jag omdöme.
känner inte av någon vidare kryddning på köttet. Det är lite som jag sa där att tomaten och rödlöken tar liksom över all smak tycker jag. Och det gör typ köttet bara blir så här. Ja, det blir en del av början men det blir inte huvudattraktionen som det kanske borde vara tycker jag. Brödet, lite tråkigt, såggigt sådär. Jag skulle vilja säga att det är inte värt resan hit utifrån centrala stan här i Stockholm. 2 av 5 små hallor, säger jag. 105 kronor för den här början kostar. Ja, lite besvikelse kanske. Men ändå en trevlig burgare. Så att jag säger utifrån ja, smak och lite sånt kan jag ändå tycka är ok. Lite kryddad är den. Kanske inte att man äter här igen. Och det är ingenting som man bara så lyser upp av. Så jag landar precis i mitten. Som en riktig svensk. 2,5. Lagom. Vad ska man nu göra? Och vad finns nu att tillgå? Jo, vi har gjort en liten sammanställning. Om du bara gör så här. Nu är det lite jobbigt om man sitter på en TV. Men skitsamma, i beskrivningen av denna videon så finns det en komplett sammanställning av alla betyg som vi har delat ut genom åren. Det gör det faktiskt. Så att lämna en like, kolla beskrivningen, prenumerera på kanalen. Ät burgare, må bra. Skål. Kan man inte lägga den här sammanställningen precis här i videon innan outrot kommer? Så kan folk pausa när vi ser. Det kan vi göra också. Ja, det gör vi det. Allt går på data idag. Ja. Det gör vi det också. Hejdå. Hejdå.